I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night, and in between all the things that are called life, just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kammarbornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of the podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kammarbornia podcast. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kammarbornia podcast. Nu sitter jag hemma i soffan. Jag hade tänkt att vara ute, men precis när jag skulle börja filma så vräkte regnet ner. Nu skiner solen igen, men det är blött ute och jag hade redan börjat förbereda att sitta här inne. Men det är fortfarande härlig sommar och jag har just haft en alldeles underbar vecka tillsammans med min kära vän Andrea. Och vi har vandrat och vi har ätit god mat och stickat tillsammans förstås. Och ni kommer att få se lite bilder från vad vi har gjort om en stund. Men först tänkte jag prata lite om vad jag har stickat på sen sist. Mest har det varit Between the Lines. Jag har ju en knittelång som håller på i Facebookgruppen Kammarbornia knittelång. Där vi stickar vantarna. Eller halvvantarna. Och nu även mössan. För nu har jag släppt mönstret på mössan som jag har pratat om tidigare. Det är, vad ska jag kalla det för, en liten beanie kanske. Alltså en möss. Det är inte en basker utan mer en mössa som sitter så här ungefär. Sen kan man ju, om man vill att den ska vara lite mer häng på den, så kan man ju bara sticka några extra varv innan minskningarna. Om man föredrar det. Jag har gjort en grå till de gråa vantarna. Och jag har gjort en i gröna toner som jag, när Andrea kom hit så sa jag, det här är ju Andrea färger till hennes röda hår. Och jag har ju haft rött hår tidigare så jag har alltid dragits till det gröna. Men nu när jag har blivit silverhårig med åren så tycker jag fortfarande om grönt. Men jag känner att jag har dragits mer till blått igen som jag tyckte väldigt mycket om som barn. Och kanske har det med förändrade färger att göra, tänker jag. Att man... När man ändrar, både huden och håret ändras ju med åldern. Och då kan det ju ändras vad man trivs i och tycker om att bära för färger. Jag tycker väldigt mycket om blått i alla fall. Och grönt. Jag tycker om så många färger, olika dagar. Där är den blåa. Ja, ni får se lite mer av dem sen på oss i skogen. Jag håller också på äntligen att ta tag i ett projekt som jag har hållit på med väldigt länge. Den här har ni sett tidigare. Det är en cardigan, en kofta
som heter Ursula Cardigan av Kate Davis. Och den finns i en av hennes böcker som jag just precis nu inte kommer ihåg exakt vad den heter, men mönstret finns ju man kan hitta det om man söker på Ursula Cardigan på Ravelry. Jag lägger länken här under också. Jag tycker att det här är så himla fina vintagefärger. Det här är originalfärgerna som hon rekommenderar i mönstret av Jameson Smith garnet. Så den här koftan är till Ella, min dotter. Och jag började på den när hon skulle ta studenten, vilket var över 2 år sedan nu. Är det 3 år sedan till och med? Jag kan inte räkna riktigt. Det är några år sedan i alla fall. Och det var så att jag hörde att Patricia Fortune i Norge, hon gjorde en kofta till sin dotter som tog studenten samtidigt, för att hon skulle ha med sig den och värma sig i det som mamma hade stickat med sig ut i livet när hon flyttade hemifrån och till universitetet och så. Och då kände jag att det var en sån fin idé. Jag var lite sen, så att det var strax innan Ellas student som jag kom på den här idén. Men hon fick vara med och välja vad hon ville ha för någon, och hon valde den här koftan. Jag har av många olika skäl inte blivit färdig än. Men förutom såna här saker som har hänt i livet med små kullerbyttor och saker som har gjort att det har varit svårt att jobba på precis som vanligt, så var det också någonting som jag kände var lite knasigt med min stickfasthet på höjden. Men när jag mäter så stämmer den. Men jag tycker ändå inte att det stämmer med mönstret. Så jag tänkte att det kan inte vara fel i mönstret, för det är ju Kate Davis mönster. Men det var något jag inte riktigt fick ihop, och jag visste inte om det berodde på mig eller på mönstret eller min masktäthet eller vad det kunde vara. Men nu när Andrea var här så sa hon show it to me. Så vi satte oss tillsammans, jag tog fram den och nystade upp alla gamla nystan och trasslade ut alla garntrådar. Eller ärligt talat så var det Andrea som trasslade ut garntrådarna. Men vi tittade tillsammans på den och enades om att det är ju bara att fortsätta. Och det som är lite krångligt, det kan jag räkna ut själv. Så nu känns det kul att vara igång igen och känna att den ska kunna bli färdig, förhoppningsvis innan Ella tar examen på universitetet. Det blir i alla fall en tidlös kofta som hon kan ha länge och mycket, hoppas jag. Sen håller jag ju på med sjalmönstret till mellan raderna kollektionen som jag har pratat om, för att jag har ju släppt ju först mönstret med vantar och halvvantar, och nu har mössan kommit, och så småningom så kommer en sjal som jag håller på att jobba med nu, men den är fortfarande under arbete, så den kan jag inte visa än, men snart hoppas jag. Jag är så glad att ni är många som har tyckt om att se förra avsnittet som handlade om min pilgrimsvandring på Sankt Olavsleden uppe i Jämtland. Det var ett sånt fantastiskt äventyr, och om det skulle vara så att du kikar in här nu och missade förra avsnittet, så titta gärna på det efteråt. Där berättar jag mer om min pilgrimsvandring och visar härliga bilder från den vandringen och från den fantastiska naturen där uppe, och vattenfallen och allt det som jag längtar tillbaka till. Ja, nu ska ni få följa med och se lite av vad jag och Andrea har gjort, och lite sensommarnatur. Så häng med!
är så fint att spendera tid tillsammans med vänner som man tycker mycket om. Andrea och jag har haft en alldeles underbart fin vecka tillsammans. Fylld av liv, vänskap, tacksamhet, glädje, sorg, samtal, stickning och vandring. När jag var barn hörde jag ett uttryck som lät så här. Delad glädje är dubbel glädje och delad sorg är halv sorg. Det gjorde stort intryck på barnet som var jag. Och jag tänker ofta på det fortfarande. Det stämmer så bra. Med vänner kan man dela livet, både det svåra och mörka och det ljusa och fina. Och allt får plats. Man får vara sig själv. Med skratt och tårar, hopp och förtvivlan. I allt det fina och härliga kan man finna kraft att möta det som är tungt. Med en stickande kompis har man ju dessutom alltid något att göra tillsammans. I plaggen vi skapar stickar vi in våra tankar och samtal, våra stunder tillsammans, platserna vi besöker och vår längtan och vårt hopp. Minnen av fina stunder får en plats att bo på. I en mössa eller en kofta som vi sen kan bära när vi behöver värme. Jag tycker det är så fint med plagg som stickas i olika sammanhang. De bär på minnen från platser och möten. Andrea och jag stickade både på en pilgrimsvandring på Omberg, i Vadstena och hemma i min soffa och ute i skogen. Fina stunder som jag minns med tacksamhet och värme nu när vi inte längre är på samma plats. Jag är så tacksam för de sociala medierna där jag har funnit så många vänner för livet. Där jag har mina arbetskamrater fast vi sitter i olika delar av världen. Där vi kan hålla kontakt genom videosamtal och meddelanden. Och sedan, då och då, när det finns möjlighet, kan vi mötas i det som kallas verkligheten. Det har varit svårt sista tiden och samtidigt behövts mer än någonsin. När man blir varse livets skörhet och att ingenting är självklart och inget kan tas för givet, då ökar också tacksamheten för det man har. För stunderna med vänner och för nuet och allt som faktiskt finns att leva för och glädjas åt.
1000 varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.